Norge. Viktiga städer och platser. Kring Oslofjorden bor nästan hälften av hela Norges befolkning. Här ligger också Oslo, som är Norges huvudstad. Holmenkollen utanför Oslo är en viktig skidsportsanläggning. Här har det gått tävlingar i både OS och VM. Och här är en bild från Holmenkollen när man hoppar så här skidhoppning. Här ligger Oslo och här är Oslofjorden, som är alltså en djup havsvik som går in här, och så ligger Oslo längst in. Så fjordar är ju djupa havsvikar. Trondheim är en gammal stad som grundades redan på 900-talet. Då hette staden Nidaros. Landets näst största stad är Bergen. Det är en gammal hansestad som under 1500-talet faktiskt var Nordens största stad. Hansan, det var ett företag som för 500 år sedan var jättestort och hade massor av båtar som åkte runt och sålde grejer. Och kan du titta på kartan, här uppe ligger Trondheim och här ligger Bergen. Titta lite på kartan. Stavanger är centrum för oljeproduktionen och brukar kallas Norges oljehuvudstad. Längst upp i norra Norge ligger Nordkap. Klippan anses vara Europas nordligaste punkt. Då kan du se här uppe ligger Nordkap. Den nordligaste delen i hela Europa. Natur och naturresurser. Golfströmmen sveper förbi den norska kusten. Därför är det isfritt i de norska hamnarna året om. Norges kust har många djupa havsvikar. Det kallas fjordar och kan vara över 1000 meter djupa. Fjällkedjan Skanderna breder ut sig både i Norge och Sverige. I det mäktiga fjällområdet som kallas Jotunheimen ligger höga bergstoppar. De två högsta heter Galdhöpiggen, 2469 meter, och Glittertind, 2457 meter. En fjällkedja där alltså massor av berg som ligger tillsammans. Och det har vi tittat på förut, var en fjällkedja. Norge är ett stort fiskeland. Utanför Narvik ligger den bergiga ögruppen Lofoten. Här fångas stora mängder torsk från havet. De viktigaste naturresurserna är olja och naturgas. Med hjälp av stora oljeplattformar kan man borra efter olja och gas under havsbotten. Så här ser en oljeplattform ut. Då borrar de ner genom vattnet och ner i berggrunden under och pumpar upp olja. Nationaldagen. Årets största dag i Norge är den 17 maj. 17 maj kallas det på norska. Då firar landets nationaldag. Norrmännen paraderar på gatorna, så de går i parad i led och hurrar och viftar med norska flaggor. I huvudstaden Oslo samlas tusentals glada människor längs huvudgatan Karl Johan, den viktigaste gatan. Här kan man se massor av människor som samlas. Du ska svara på frågorna som finns i ditt häfte. Kan du titta lite här? Och sen ska du ta reda på Norges karta. Du har första bokstaven klar redan. Om det är en tätort, stad eller bergstopp eller vatten. Och hinner du så målar du kartan i rätt färger. Lycka till!